Eders kungliga höghet, nu är det dags igen. Ja, det är dags igen. Upp och hoppa, svenska folket. Det vill kronprinsparet uppmana till genom stiftelsen Generation Pepp. För enligt befolkningsundersökningen Liv och hälsa är unga vuxna idag mer stillasittande än 80-åringar. Mellan åldrarna 18 och 29 år svarar 28% av männen att de sitter stilla i mer än 10 timmar per dygn. Kronprinsessan Victoria slår ett slag för mikropauser och vardagsmotion och tar en välförtjänt paus genom att springa i trapporna på slottet.